Ja, då säger jag hej och hjärtligt välkomna till dagens seminarium. Det här är ju då andra tillfället som vi försöker att presentera aktuellt våra rapporter. Och eftersom vi fick den tredje rapporten ganska nyligen om kulturprogrammens betydelse eller den verksamhet som studieförbunden jobbar med i sina kulturprogram, vilken betydelse den har för lokalsamhället, för deltagarna och för de medverkande, så är det hög tid att låta forskarna få lov att presentera det för er. Men innan jag släpper in Tobias och Sara, Tobias Harding som är universitetslektor i kulturpolitik. Jag frågade Tobias precis vad han hade för någon inriktning. Därför på Sara står det nämligen att Sara Tannå är kultursociolog. Så då visste vi det. Jo, jag ville bara att vi skulle påminna oss om att vi lever ju i en samhälls situation där väldigt mycket behandlas på olika nivåer som rör kulturen. Och det handlar ju om kultursamverkansmodellen, och det handlar om att man plockar fram kulturplaner på andra nivåer än enbart då nationellt. Och det finns ett samspel mellan den nationella nivån och den regionala nivån. Och vi har gjort en sån uppföljning också för att titta på i vilken utsträckning studieförbunden och folkhögskolornas verksamhet finns med i de regionala kulturplanerna. Och det varierar i väldigt stor utsträckning. Och då kan man säga att även detta är ju ett sätt att sätta lite mer fokus på vilken betydelse som kulturprogrammen har och det studieförbundet gör inom kulturområdet. Så att jag hälsar er hjärtligt välkomna, och så hälsar jag Tobias och Sara välkomna. God morgon. Jag heter Tobias Harding. Sara Tannå, medförfattare. Vi har skrivit tre rapporter som handlar om kulturprogrammens betydelse i lokalsamhällena eller kommunerna, deras betydelse för deltagarna och deras betydelse för de medverkande. I den första rapporten så var också Jens Leihall med, och i de två senare rapporterna så var också Peter Håkansson medförfattare. Men vi har varit med hela tiden. Så. Vi ska säga någonting om den här utvärderingen, vad den bygger på. Vi har lagt ett stort tonvikt på att tolka kulturprogrammen i deras lokala kontext, som ni kommer att märka. Och jag är ganska övertygad om att det är så man måste förstå väldigt mycket av studieförbundens verksamhet. Inte minst den här. Vad är kulturprogram? Vilka deltar? Vilka medverkar? Vad har det för betydelse? Vi kommer titta särskilt på betydelsen för de medverkande som också råkar vara professionella konstnärer. Så det kommer vi gå in särskilt på i den här presentationen. Vi kommer också säga en del om varför vi tror att de växer, vad de betyder för olika saker, för kulturvanor och socialt kapital, för syftena med folkbildningen. Jag ber om ursäkt för detta. Du är förlåten. Nu vet alla att de ska stänga av det där. Ta det som en påminnelse. Så vad är ett kulturprogram? Det är en av folkbildningens tre verksamheter. De andra är studiecirklar och annan folkbildningsverksamhet. Kulturprogram är en öppen verksamhet i form av föreläsning, teater, sång, musik, dans, dramatisk framställning, filmvisning, tvärkulturell verksamhet eller utställning som framförs eller visas för publik. Alltså nästan vad som helst som visas inför en publik. Det här skulle kunna vara ett kulturprogram om en av arrangörerna var ett studieförbund. Många av de kulturprogram vi har tittat på är ganska små. Det ska vara minst 5 personer. Många är ganska små, men det finns en stor variation i storlek. Överhuvudtaget så är det typiskt att de här programmen är väldigt olika. Ofta är de samarrangerade med någon annan part. Ofta medlemsorganisation i studieförbunden. Men till exempel också en kommunal verksamhet som ett bibliotek. Skälet till att vi står här är förmodligen bland annat att om man ser till Folkbildningsrådets stödda verksamheter i studieförbunden så har kulturprogrammen gått upp ganska kraftigt. Också i deltagare. Här ser vi antalet rapporterade kulturprogram. Studiecirklarna som ofta ses som kärnverksamhet har däremot gått ner något. De som ser att det här är från 2012 kan läsa den här och se att trenden fortsätter 2013. Det här ska man säga i och för sig är
antal rapporterade. Alla vet att studiecirklar träffas flera gånger. Så den här, att det skulle ha gått om studiecirklarna, inte en helt korrekt bild. Däremot så ser proportionerna ut så här att kulturprogrammen ökar över tid väldigt mycket. Som jag sa också så är kulturprogrammen väldigt olika. Ser vi till vad det är för kulturprogram, jag minns här att jag sa att det kunde vara flera olika kulturformer. Om man ser till fördelningen så ser vi att det är två sådana former som dominerar kraftigt. Nämligen föreläsningar och sång och musik. Medan de övriga formerna, dramatisk framställning, utställningar, dans, litteratur och så vidare, är mycket mindre. Tittar man närmare på vad det är för någonting så är stora verksamheter inom området sång och musik är rockkonserter och körsång. Vilket är i sig ganska stora studieförbundsverksamheter. Föreläsningar kan vara väldigt olika saker. Här leder, medan ordet kulturprogram och kulturform täcker, ger en ganska rättvisande bild av vad mycket av det är, så är det kanske värt att påpeka också att föreläsningar kan vara föreläsningar om nästan vad som helst. Det här skulle alltså kunna vara ett kulturprogram till exempel. Det är också värt att notera att väldigt många av de som framträder, de medverkande, och när jag säger medverkande så menar jag de som framträder, deltagare, refererar då. Om det här skulle vara ett kulturprogram så är det jag som är medverkande och ni som är deltagare. Men många av de medverkande också, värt att minnas när vi sedan talar om professionella konstnärer, väldigt många av de medverkande är amatörer. Och en mycket stor del av betydelsen handlar om amatörer som gör verksamhet. När vi talar om föreläsningar så ser vi också folk som är professionella inom andra områden än kultursektorn som väldigt ofta är föreläsare. Så, jag sa förut att vi har tittat mycket på lokala kontexter. Vi har valt ut 4 stycken kommuner i Sverige som fallstudier. Så huvuddelen av vårt material kommer därifrån. Det som ni ser, Helsingborg, Jönköping, Rättvik och Storuman. 2 större eller medelstora städer. Större städer i SKLs rankning. Och 2 mindre kommuner. Men de skiljer sig naturligtvis på flera andra sätt också. Vi har 2 kommuner i södra Sverige. Vi har 2 kommuner längre norrut. Vi har en som är territoriellt sett väldigt stor med en ganska begränsad befolkning. Alla karaktäristika man kan komma på egentligen märks på olika sätt i hur kulturprogrammen ser ut. Så den lokala kontexten är avgörande. Vi har intervjuat företrädare för de här kommunerna. Vi har intervjuat företrädare för alla studieförbunden i kommunerna. Vi har gjort enkäter med deltagare och medverkande i utvalda kulturprogram. Mycket av vårt material kommer därifrån. Vi har också olika typer av statistik. De siffrorna jag sett nu kommer från studieförbundens rapporterade statistik. Det finns också en del annan offentlig statistik i bakgrunden och det finns förstås mycket tidigare forskning här. I intervjuerna så har vi bland annat frågat lokala studieförbundsföreträdare varför de arrangerar kulturprogram. Och i slutsatserna till första rapporten så grupperade jag de svaren så här. Många kulturprogram är integrerade i den övriga verksamheten. Det vill säga om man har rockverksamhet med rockgrupper med ungdomar som övar i studiecirkelsform. Så framträder de och då har man ett kulturprogram när de spelar sin musik. Det finns mycket hantverksstudiecirklar. Följs gärna upp med ett kulturprogram när man visar upp hantverket. Föreläsningar kan också fylla den här funktionen ibland, men är oftare tror jag externa föreläsare som knyter an till studiecirklar. Men det här är en väldigt stor del. Många av de lokala företrädarna poängterar också den typen av kulturprogram som en av de som ger de viktigaste resultaten, därför man ser en sådan tydlig progression hos människor, en bildningsprocess när människor får erfarenheten av att tala eller visa upp resultat av sin verksamhet för andra människor. Som är väldigt viktigt. Okej, merparten av verksamheten i en hantverkscirkel må vara hantverkscirkel. Men att sen visa upp det är helt avgörande. Alla förstår att om man
övar teater som amatör så skulle det vara en ganska annan sak om man aldrig hade en teaterföreställning. Och det här är då teaterföreställningen. Särskilt när det gäller föreläsningar så är det naturligtvis också så att studieförbunden vill föra ut nya perspektiv i samhället. Det gäller ibland också andra former, till exempel utställningar. Man vill föra ut ny information, nya perspektiv och så vidare. Och arrangerar därför olika typer av kulturprogram. Sen så har vi detta att tillgängliggöra kultur. Det vill säga ofta framfört exempel på olika grupper som inte skulle få några kulturupplevelser, vad nu det betyder, alls annars. Många av de kulturprogram vi har tittat på handlar om musiker som åker ut till äldreboenden och spelar musik. Kulturföreställningar i Storumans fjällvärld för boende som annars aldrig skulle få tillfälle att höra levande musik. I alla fall inte särskilt ofta. Olika grupper som av olika anledningar inte brukar besöka kulturevenemang särskilt ofta. Det finns många exempel på detta. Sen har vi nästan det motsatta. Rubriken ser nästan likadan ut, men nästan det motsatta där det finns kulturyttringar. Nya kulturyttringar, nya grupper, invandrarkultur, ungdomskultur, live, rollspel, olika grupper och kultur där studieförbundet istället i sin verksamhet vill inkludera andra grupper än de som de upplever sig redan ha. Har som sagt kommit upp apropå bland annat invandrarkultur och live- och rollspelsverksamhet. Slutligen också ganska vanligt kulturprogram som syftar till att helt enkelt visa upp studieförbundet utåt. Många kulturprogram sker av alla de här orsakerna. Eller några, eller flera. Om vi däremot frågar deltagarna varför de går så får vi en helt annan del. Men det lämnar över till Sara som ska bland annat tala om resultaten från de här enkäterna. Sådär. Ja, jag tänkte helt enkelt att jag skulle ta upp några av de centrala fynd, kan låta den vara, som gäller just deltagare och medverkande. Och innan jag fortsätter och börjar prata om lite siffror och sådär så tänkte jag att jag skulle bara tydliggöra att deltagare, det är alltså de som besöker kulturprogrammet, ofta då åhörare eller publik. Men det finns också en hel del kulturprogram där det är mycket mer interaktion och det kanske är en mindre tydlig gräns. Men de medverkande, det är alltså de som framträder. Och senare så kommer jag också prata specifikt om konstnärsgruppen som framträder. Tobias sa inledningsvis att kulturprogrammen har ökat. Och det har också den totala antalet deltagare. Men inte i samma omfattning. Så att vi kan se att antal deltagare per program har gått ner något. Ett genomsnittligt program nu är ungefär 50 stycken deltagare och mellan 3 och 4 personer på scen. Och varför är det då som de här deltagarna går på de här kulturprogrammen? Det här är material som kommer då från en enkät som vi har genomfört där vi har frågat de här personerna i våra fallkommuner varför de går på de här kulturprogrammen helt enkelt. Och som vi ser så är alltså den största stapeln här, det är alltså ämnet som lockar. Och det speglar ganska mycket studieförbundsföreträdarnas vilja att hitta ämnen som engagerar, plocka upp det som ligger i samtiden och som också intresserar befolkningen i stort. Sen ser vi också att träffa människor är en ganska stor stapel här. Och det bekräftar ju också den här bilden av kulturprogrammen som en social arena. Både för att träffa folk man redan känner, alltså som en ursäkt lite sådär att få träffa bekanta och gå ut och göra någonting. Men också för att träffa folk som man inte känner men som man kanske delar då ett intresse med. Som vi ser här så är studieförbundet en ganska liten anledning så att det tycks inte handla så mycket om en sorts lojalitet till studieförbunden. Även om vi vet att åtminstone 1/5 av de som svarade på den här enkäten
samtidigt som de var här då på kulturprogrammet också under den perioden ingick i någon studiecirkel. Så att det finns en relation till folkbildningsvärlden, men den är kanske mindre tydlig då just i kulturprogrammet som är öppet. Så. Sen är det ju så när det gäller kulturprogramsverksamheten att vi har inte personnummer på de som deltar och medverkar. Så det gör ju att vi inte har tillgång till registerdata. Så att för att ta reda på lite mer om de här personerna så genomförde vi den här enkätundersökningen. Och då ville vi också veta mer om just de socioekonomiska variablerna. Alltså vad är det här för grupper som tar del av de här verksamheterna? Och för att kunna jämföra då om den här gruppen avviker så behöver vi en referensgrupp. Och då har vi helt enkelt använt SOM-institutets undersökning från 2010 som står för samhälle, opinion och media. Och de gör en enkätundersökning med ett riksrepresentativt urval som tar upp en del av de frågor som vi också är intresserade av. Så att de får liksom utgöra någon sorts bild av hur är människor i allmänhet som vi jämför med då. Och de frågor vi är intresserade av är å ena sidan kulturvanor och å andra sidan då samhällsengagemang. Och det kopplas ju då tillbaka till bland annat då statens mål med folkbildningen. Och när det gäller kulturvanor så är det å ena sidan huruvida man är kulturåskådare. Det vill säga om man den senaste veckan eller den senaste 12 månaderna har besökt olika kulturverksamheter. Man har varit på teater, man har gått på bio, man har tagit del av någon konsert och så vidare. Och sen även utövar aspekten, det vill säga om man själv utövat kultur den senaste veckan. Och det kan vara allt från att skriva, måla, sjunga, dansa och så vidare. När det gäller samhällsengagemang så är vi intresserade av det främst för att det också är kopplat till eller liksom mäter socialt kapital hos de deltagande och de medverkande. Och då studerar vi det bland annat genom att titta på föreningsaktivitet. Och det är då om man har deltagit i ett föreningsmöte den senaste veckan eller om man har varit med i en studiecirkel. Vi tittar på tillit som här är vi låter de som svarar skatta i vad mån de anser att man kan lita på andra människor. Och sen så har vi också tittat på politisk aktivitet då. Och det är i princip om man har diskuterat politik den senaste veckan eller om man har deltagit i en demonstration. Jag tänkte att jag skulle börja ge er en bild av hur den här gruppen ser ut då, som involveras i kulturprogrammen. Första stapeln här så har vi referensgruppen, det vill säga SOM-institutets grupp som då representerar befolkningen i stort. Och sen så har vi deltagare och de medverkande. Och jag har fetat och gjort det rosa, de här som sticker ut här. Så om vi tittar på deltagargruppen först så ser vi att det är många äldre. Så att det är en överrepresentation av äldre personer här, 65 plus. Det är också dubbelt så många kvinnor som män som deltar i de här programmen. Och det är förhållandevis många med låg utbildning. Och låg utbildning i den här enkäten innebär att man inte har fullgjort grundskola. Så att om vi kontrasterar det då med de medverkande så ser vi att här är det plötsligt väldigt många ur den yngre gruppen, 29 och under. Och det är också en majoritet män. Så att lite förenklat skulle man kunna säga att det är mer kvinnligt och äldre i publiken och det är yngre och manligare på scen. Och det är också ännu mer så när det gäller just konstnärer som är på scen. Då är det liksom ännu snäppet manligare. Om vi tittar på sysselsättning så ser vi att grupperna är lika på det sättet att de har en ganska stor andel som är utanför arbetskraften. Däremot så är det ju helt olika anledningar. På deltagare så är det då väldigt många som är pensionerade. Och på de medverkande så är det då snarare människor som studerar. När det gäller funktionsnedsättning och utländsk bakgrund så ser vi att här i enkäten så är det en underrepresentation både i deltagargruppen och i medverkandegruppen. Men ja, i synnerhet i deltagargruppen. Så att det verkar som att man kanske inte når de här grupperna i samma utsträckning. Samtidigt är det ju så att de här har delats ut vid ett visst antal kulturprogram. Och vi vet att det varierar
Sammansättningen av gruppen kan variera ganska mycket baserat på vilket program det är. Och Ibn Rushd exempelvis hade inte med något kulturprogram under den här perioden. Så att man kan tänka att det också spelar in. Det här är ju inte ett riksrepresentativt urval för kulturprogrammen i stort. Så. Men det ger ändå liksom en bild av vilka det är man når. Och på frågan då om kulturprogrammen når andra samhällsgrupper än kulturinstitutionerna, så kan vi ju säga att ja, det, i viss mån så verkar det ju vara så, därför att vi vet på ganska goda grunder att både äldre personer och människor som har låg utbildning inte tar del av kulturutbudet i samma utsträckning. Så att vi kan se att studieförbundens ambition också att nå andra grupper tycks reflekteras i den här enkäten. När det gäller kulturvanor och samhällsengagemang så har vi den här bilden, och här ser vi ju ganska genomgående att det är samma mönster i alla de här stapelklungorna. Och det är då först den här liksom referensgruppens värde. Sen så ser vi i mitten här deltagarna, och den är alltid något högre. Och sen så ser vi i slutändan de medverkande, de på scenen då. Och den är alltså högst. Så vi ser ju helt enkelt att det är samma genomgående trend, och vi har också konstant hållit för lite olika faktorer för att se om det är att gruppen har en annan sammansättning eller så som påverkar det här, men det tycks inte vara så. Så att det verkar vara någonting annat som helt enkelt gör att de här personerna här i de tre första klungorna här, så ser vi alltså de här kulturvanorna. Och det verkar ju då helt enkelt som att de här personerna som är med i kulturprogrammen, antingen som deltagare eller medverkande, i högre omfattning, alltså har mer omfattande kulturvanor helt enkelt. Och vi ser också på föreningsaktivitet och politisk aktivitet att det verkar som att det finns ett positivt samband mellan kulturprogramsverksamheten och socialt kapital. Och det ska sägas, jag har inte lagt in tillitsmätningen här, därför att det är en skattningsskala. Men den visar ungefär samma mönster. Dock så är det något högre tillit hos deltagarna. Så där verkar det vara deltagarna snarare än de medverkande som särskiljer sig. Ja, så att sammantaget helt enkelt så indikerar det att det finns ett positivt samband med socialt kapital, och också att människor har mer omfattande kulturvanor överlag. Ja, sen tänkte jag säga något specifikt då om den här medverkande gruppen, konstnärerna. Alltså de flesta som är med i kulturprogram är ju inte konstnärer, utan de flesta är, som Tobias sa tidigare, medverkande i form av att de är amatörer eller att de är där i en annan typ av yrkesroll, exempelvis som forskare eller ja, studieförbundsföreträdare eller så. Men det finns också en ganska stor andel engagemang. Just 2012 så var det drygt 500 000 engagemang som gick till professionella konstnärer. Alltså personer som försörjer sig på konstnärligt arbete, och då menar vi skapande verksamhet. Och som ja, helt enkelt jobbar med det professionellt. Nu är det inte alltid så att de är där, alltså att de avlönas i kulturprogrammen, så att vissa av de här engagemangen är inte betalda. Men man kan ändå säga att med den här verksamheten så blir ju studieförbunden också en del av den konstnärliga arbetsmarknaden. Och det är en ganska specifik arbetsmarknad. Den har en del särdrag som skiljer den från de andra arbetsmarknadsområdena. Bland annat så kännetecknas den ganska tydligt av en strukturell arbetslöshet. Det vill säga utbudet på arbetskraft är långt högre än de antal jobb som finns. Och det påverkar ju också i sin tur att det är ganska låga inkomster. Trots att många människor här har hög utbildning, man har spetskompetens inom något, så är det fortfarande så att det inte motsvaras i de inkomster man får. Sen är det också ganska mycket deltidsarbete, och det är bristande kontinuitet, det vill säga att man är kontinuerligt arbetslös.
emellan uppdrag. Så. Och det varierar ju också lite på vad det är för konstområde såklart. Jobbar man som musiker så ja, då behöver man en stadig ström av uppdrag där man står på scen kanske varje vecka. Medan man, om man är författare så behöver man liksom ett längre ett stipendium eller någonting för att kunna försörja sig under den tiden man investerar i sin bok. Så, så det varierar ju lite så. Men många är också det vi kallar för kombinatörer. Det vill säga de har både inkomst från alltså en lön, men de har också inkomst från ett eget företag. Och det är ju egentligen ett ofrivilligt företagande. Det är inte många som blir företag, alltså företagare för att de ser att de har någon sorts marknadsorienterad vinstidé. Utan det är ju mer för att få utöva sin konst som man blir egenföretagare. Ett annat tydligt drag är att det finns en väldigt specifikt centrum och så sen så finns det en periferi. De flesta konstnärer är bosatta i Stockholms eller liksom Storstockholmsregionen eller i de andra storstäderna. Så att allt annat blir liksom en periferi där det är mycket svårt att försörja sig. Och jag kommer återkomma till några av de här aspekterna senare när jag beskriver lite vad kulturprogrammen har för betydelse för de professionella. Som vi kan definiera det i den här undersökningen, vi har inte kunnat kolla på aspekter så som exempelvis kvalitet eller yrkesmässigt kunnande som man ofta också använder när man pratar om konstnärer. Utan här så menar vi dels att det är ett skapande arbete, det vill säga ett konstnärligt arbete. Då kan man ju vara antingen att man har ett utövande konstnärskap, det vill säga man står på scen och liknande, eller så kan det vara att man är upphovsman i någon omfattning. Så. Och sedan så har vi även att man ska försörja sig på det. Och det är grunden för hur studieförbunden också rapporterar in det här. För att det här är ju baserat väldigt mycket på studieförbundens inrapportering. Och de ska skatta då om det är människor som försörjer sig på någonting. Så att vi förlitar oss ganska mycket på deras bedömning. Och jag kan tänka mig att det varierar lite i hur strikta de är sinsemellan. Sådär. Det är ju lokalkontor som då också uttalar sig om huruvida någon är konstnär eller inte. Men vi har försökt se till i alla fall att det är samma typ av grupp både i våra enkäter och i studieförbundens inrapportering och i de intervjuer jag har gjort. Så att vi har inte riktigt kunnat verifiera sådana saker som yrkesmässigt kunnande och kvalitet. Så att det är en ganska bred grupp. Och man kan tänka sig att det är en hel del personer som kanske annars skulle kallas som semiprofessionella konstnärer. Om det besvarar din fråga något sådär. Ja, och vilka är då de här yrkesgrupperna? Som vi ser här så är det väldigt mycket musiker och sångare. Det är de som syntes mest. Det är 68% av alla engagemang som går till konstnärer som går till just musiker och sångare. Och det motsvarar i totaliteten av engagemang hela 32%. Så att de är en stor grupp även i verksamheten. Alltså om man räknar in även amatörer och andra yrkesroller. Och det är ju kanske inte så förvånande, dels därför att de ofta är ganska många på scenen. Och vi vet också att musik och sång är en stor kulturform. Och sen om vi tittar på de som syns minst så har vi författare 1% och bildkonstnärer och konsthantverkare på 3%. Den här övriga kulturarbetare, där inryms det då en del konstnärer som inte specifikt faller in i scenkonst, teater, scenkonst, dans och alltså författare och så. Så det finns en del andra konstnärer där. Det finns också en del kulturarbetare. Alltså personer som jobbar inom kulturområdet men som inte arbetar konstnärligt med skapande. Så det finns en blandning där. Och det här varierar också lite över landet. Men just eftersom att musik och sång är så dominerande så ja, dominerar det på de flesta områden. Eller i de flesta kommuner. Och vad har då det här för betydelse för konstnärerna, den här kulturprogramsverksamheten? Å ena sidan så har den ju ett ekonomiskt värde eftersom att vi vet att det är folk som arvoderas och får lön för det här framträdandet. Samtidigt så vi har inte kunnat gå in och kolla det här noggrant eftersom att det skulle kräva ganska mycket mer tid. Men det finns indikationer från både studieförbunden och från de jag intervjuat, alltså konstnärer, som indikerar att det är en ganska begränsad omfattning det här med arvodering och att det också kan vara förhållandevis låga summor. Men det tycks också variera lite mellan kulturform. Det verkar som att kanske att de som
föreläser i högre omsättning får arvoderas helt enkelt för sin insats. Och att kanske musik och sång, eftersom att den bygger mycket på de praktisk-estetiska studiecirklarna, att där är det någonting man liksom försöker ge tillbaka till studieförbundet, att man ställer upp i kulturprogrammen. Det vi kan se dock är att det finns också ett utbytesystem som involverar andra verksamhetsformer hos studieförbunden. Så att man exempelvis kanske får lön som kursledare eller studiecirkelsledare och sen då ställer upp i ett kulturprogram och kanske inte arvoderas där, men att det liksom, man tänker att det ingår i ens engagemang. Och det finns ju också på samma sätt som de här studiecirkelsdeltagarna kanske ställer upp och gör med ett kulturprogram utan att arvoderas eller så. För att ge tillbaka, för att man har kanske fått, ja, men ta del av, både haft någon studiecirkelsledare som har stöttat den, och man har haft kanske utrustning och lokaler och så. Så att man liksom på något sätt ger tillbaka. Och det ser vi ju även, just det där att man ger tillbaka, det ser vi ju även hos konstnärer. Sen ser vi också att det finns ett utbytessystem bland annat med subventionerad utbildning. De här körledarna beskriver bland annat att i utbyte mot att man då framträder i kulturprogram så kan man få gå studiecirklar eller kurser som man är intresserad av, som har relevans för ens musikutövande. Men det är också flera av de här konstnärerna som uppskattar det faktum att man kan få både praktisk hjälp och resurser genom att samarbeta med ett studieförbund. Och då är det bland annat det här med lokaler och utrustning och administrativ hjälp och annonsering som man uppskattar. Och sen så är det ju även så att för många så blir man ju också konstnär inte bara för att tjäna pengar, utan det kan också vara bara för att få utöva konstnärskapet. Och studieförbunden innebär ju också en väldigt stor scen och en möjlighet för de här personerna att få utöva sitt konstnärskap och att möta en publik som man har utbyte av. Så att det i sig är ju också liksom ett värde. Och slutligen så kan vi också säga någonting om att den här verksamheten gör ganska mycket både för synliggörande och för nätverkande. Och båda de aspekterna är väldigt viktiga på konstnärsmarknaden. Bland annat därför att nätverkande i princip är det sätt som man får jobb. Och vi vet också att nätverken kring studieförbunden skiljer sig en del från nätverken kring kulturinstitutionerna. Bland annat eftersom man har olika medlemsorganisationer och så. Så att, för exempelvis upphovsmän så är det här synliggörandet när man kan komma ut och liksom nätverka och träffa olika liksom föreningar eller andra personer, en möjlighet att både synliggöra det man gör som konstnär, men också att sälja typ böcker eller konsthantverk och sådana saker. Sen den sista punkten här som jag tagit upp, det är just det här med projektmedel och delfinansiering genom att man samarbetar. Och det är något som man kan se bland annat i Helsingborg, där en del av bidraget till studieförbunden ligger i en projektpott. Och för många av de konstnärer som jag sa tidigare, som är kombinatörer eller som bara är egenföretagare, så är det väldigt svårt att komma åt olika bidragsformer även om man har en allmängynnande verksamhet, därför att man som företag förväntas vara liksom vinstdrivande och marknadsorienterad. Så att det är väldigt svårt att komma åt de bidrag som kanske är tillgängliga för föreningar eller andra ideella verksamma. Men då kan man komma åt det helt enkelt genom att man samarbetar med studieförbunden istället. Och jag tänkte illustrera det med ett citat faktiskt. Och det här är en skådespelare som har en verksamhet tillsammans med två andra, och de gör teaterföreställningar. Och han säger bland annat så här: samarbete är viktigt, bland annat eftersom olika aktörer är behöriga att söka från olika pengakällor. Det är mycket tid som går åt till att hitta finansiering och att alliera sig med andra. Trots alla hinder så känner jag att mötet vi får med människor väger upp. Det räcker att exempelvis ett barn kommer fram efteråt och säger att jag har också en mamma som dricker. Jag har inte vågat förut, men nu ska jag söka hjälp. Och det här illustrerar en verksamhet där man har ett väldigt tydligt socialt fokus. Man turnerar med en föreställning som handlar om en familj som har missbruksproblematik. Man riktar sig också till barn och unga. Och det är ju en ganska resurssvag publik, och det är ett ämne som kanske är lite svårsmält. Men i och med att man då kan samarbeta med studieförbunden så kan man göra den här verksamheten gratis för publiken. Så att det har ett väldigt stort värde också, för att det är väldigt svårt att hitta pengar annars för
just för konstnärer. Och det här tänkte jag skulle vara den sista bilden jag tar upp här. Och den här diagrammet visar då andel konstnärer jämte andra medverkande i kulturprogramsverksamheten. Vi har först i riket, så ser vi då att det är något fler personer som är ideella eller i andra yrkesroller. Så ser vi också att i de två större kommunerna så är det såklart en högre andel konstnärer. Medan vi ser här i de mindre kommunerna att det är en ganska liten andel som är konstnärer. Och det handlar ju bland annat då om ekonomi. Både konstnärernas ekonomi men också studieförbundens ekonomi. Det är ganska svårt att försörja sig som konstnär på en mindre ort. Eftersom att det egentligen krävs en viss kritisk massa. Alltså ett visst antal uppdragsgivare för att kunna försörja sig. Och det innebär ju då att man flyttar ner till ett större område. Och då centreras konstnärerna i ett centrum. Och ligger man då längre bort från centrum. Då kostar det väldigt mycket att engagera en konstnär helt plötsligt. För då är det också rese- och boendekostnader. Så att det är både liksom studieförbundens ekonomi som syns här. Att det är lång restid både till Storuman men också inuti Storuman kommun som är en väldigt stor kommun. Men just också att det är konstnärernas ekonomi att man behöver flytta därifrån. Så att, en slutsats är ju bland annat att studieförbunden är en väldigt viktig uppdragsgivare på de här mindre lokala arbetsmarknaderna. Eftersom att man utgör en så stor del av kulturlivet på de platserna. Sen också att vi såg att det var så förhållandevis många unga som är på scen indikerar ju också att det här kan vara en väg in för yngre, oetablerade konstnärer. Så då tänkte jag låta Tobias sammanfatta lite slutsatserna. Här har vi en svår fråga eftersom det är ett orsakssamband. Det kanske inte riktigt går att svara på. Men om man ska fundera på varför växer kulturprogrammen så här mycket, vilket de ju gör. Man skulle kunna tänka sig kanske fyra huvudförklaringar. Ni ser bara tre här. Det skulle kunna vara att det är studieförbunden som prioriterar detta av ett eller annat skäl. Det skulle kunna vara deltagarna. Det skulle kunna vara de medverkande eller det skulle kunna vara de som arrangerar tillsammans med studieförbundet. Medverkande verkar inte ett skäl som har dykt upp så där jättemycket till varför det ökar. Vilket i sig är en smula intressant. Det svar man ofta får när man frågar studieförbundsföreträdare är att människor idag är mindre intresserade av att binda upp sig för långsiktiga engagemang, även så pass kortsiktiga som att delta i en studiecirkel, att det är lättare att få människor att gå på enskilda arrangemang, enskilda öppna arrangemang. Det här stämmer också ganska mycket med attitydforskning som finns idag om människors engagemang i största allmänhet. Så det är en mycket trolig förklaring. Det kan också delvis ha att göra med medlemsorganisationerna, liknande förklaringar. Att människors engagemang i föreningslivet också blir mera tillfälligt. Människor gärna är med på, människor är volontärer, går på enskilda arrangemang. Kanske inte vill engagera sig långsiktigt. Och att föreningslivet förändras skulle också kunna leda till, och verkar också leda till, att många medlemsföreningar och samarbetsföreningar och organisationer tenderar att tycka att kulturprogram är ett bättre arrangemangsform för dem än vad studiecirklar är. Så där, en väldigt likartad process leder till en förändrad efterfrågan där. Många har också framkastat att studieförbunden av ekonomiska skäl skulle före... Så här, det här påverkar förstås studieförbunden också. Men att studieförbunden av ekonomiska skäl skulle vara benägna att arrangera kulturprogram för att det är lättare. Därför att man rapporterar statistik som är bidragsgrundande. Den misstanken finns naturligtvis, den kanske inte är helt ogrundad. Samtidigt så har vi också sett väldigt många exempel på kulturprogram som helt enkelt inte kan lönas ur det perspektivet. I Storuman tar reskostnaden i sig tar ofta mer än vad lokalförbundet så att säga får för kulturprogrammet. Att arvoderade konstnärer och professionella av olika sorter och föreläsare och så vidare kostar ofta mer, väsentligt mer, än vad man rimligen skulle kunna få in. Så den typen av skäl, oavsett om de spelar någon form av roll, kan inte vara hela förklaringen.
Ja, och något mera spekulativt så är också frågan om inte... Det är nog så att deltagarna är mera villiga att gå på den här typen av arrangemang. Men det kan också vara så att studieförbundets föreställning om deltagarnas villighet att gå på olika saker, eller det spelar också in naturligtvis. Oavsett om det är välgrundat eller inte. Det är sannolikt välgrundat. Men det spelar roll i sig också. En sista variant av studieförbundets prioriteringar kan vara att studieförbundets verksamhet förändras. Det vill säga, vi har talat tidigare om att nya verksamhetsformer, nya, vuxit de senaste decennierna, som rockcirklar till exempel, musikcirklar och så vidare. Vi ser att kulturverksamhet av olika former ökat i studieförbundets verksamhet totalt sett under samma period som kulturprogrammen har ökat. Det vill säga verksamheter i stort sett som resulterar i kulturprogram har ökat i andel av studieförbundens verksamhet. Och det leder förstås också till att kulturprogrammen ökar. Så det är en annan typ av prioritering som kan spela in här. Men som sagt, vi ser en ganska komplex förklaringsmängd här som vi diskuterar i rapporterna, där både civilsamhället och människors kulturvanor förändras och där studieförbunden i någon mening anpassar sig och kanske också försöker förekomma och bara delta i den konkurrensen om människors fritid som leder till att kulturprogrammen ökar. Konsekvenser om man ser till resultaten av studieförbundens verksamhet. Så har vi har konstaterat i enkäten att människor som deltar i kulturprogram också är mer kulturaktiva på andra sätt. Vi kan konstatera att de är mer aktiva socialt och politiskt och i föreningslivet på olika sätt. De har mera tillit. De har ett högre socialt kapital, som man säger i forskningen. Vi kan också se att i den kvalitativa studien framgår också att vanan vid att framföra, göra framträdanden, vara kreativ, visa upp sin kreativitet, påverkas naturligtvis av att människor får tillfälle till detta. Framförallt i den kvalitativa studien märks det. Sara har sagt, som Sara sa, finns det en betydelse för konstnärerna. Det kanske inte är den huvudsakliga försörjningskällan för särskilt många, men det spelar en viss roll i den konstnärliga infrastrukturen. Och det ger möjlighet för konstnärer att vara något mer verksamma på andra ställen än de skulle ha varit annars. Det här är en utvärdering, så vi ska försöka säga någonting om ifall statens syften med stödet till bidragen uppfylls. Eller stödet till studieförbunden, bidragen till studieförbunden. Och här har vi de fyra syftena med statens stöd till folkbildningen. Jag sa socialt kapital förut. Många forskare menar ju att socialt kapital, det nätverk som binder samman människor i ett samhälle, som bidrar eller hänger samman i alla fall med tillit mellan människor och mellan människor och institutioner, stärks av att människor har ett personligt nätverk, av att de umgås i föreningsliv, träffas i lokalsamhället och så vidare. Och människor som deltar i den här verksamheten har ett högre socialt kapital. Vi har också sett att det sociala spelar en stor roll som ett motiv till att människor går på kulturprogram. Så det finns ett samband mellan den här verksamheten och socialt kapital, ett sammanbindande socialt kapital. Vilket i så fall rimligen stärker demokratin, att döma av den forskningen. Man kan också mena att den diskussion som äger rum på många kulturprogram, oavsett form, men kanske framförallt i föreläsningsform, och som hänger samman med den diskussion i samhället som studieförbunden i allmänhet bidrar till, kan också bidra till att utveckla demokratin. Den ger människor tillfälle att vara engagerade, både i samhällsdebatt och i sitt liv i allmänhet. Människor som annars inte skulle få tillfälle att vara aktiva får detta. Så något spekulativt kan vi hävda att det bidrar här. När det gäller utbildningsklyftor ska jag säga att det framförallt bidrar till att ge människor, som vi ser, de som är kulturaktiva här är också kulturaktiva på andra sätt.
Men detta är kanske framförallt viktigt genom att möjliggöra kulturaktiviteter för människor som annars inte skulle ha haft den möjligheten, som annars av olika skäl skulle varit mindre aktiva. Vi kan till exempel, det är till exempel ett känt faktum att lågutbildade är mindre socialt och kulturellt aktiva. Enligt många undersökningar i alla fall. Och om det är så att, ja, man kan då hävda att dettas påverkan på kulturlivet minskar något. Information sprids genom många kulturprogram. Så ja, det bidrar till studieförbundens arbete också här. Det sista är det som vi framförallt har tittat på, det vill säga studieförbundens bidrag till att bredda intresset för och öka delaktigheten i kulturlivet. Och det är väl den där vi kan säga att ja, fler får tillfälle att delta i kulturlivet. Kanske framförallt om vi tittar på möjligheten att själva vara aktiva och om vi tittar på människor som av olika skäl annars inte skulle ha deltagit så mycket i kulturlivet. Och om vi tittar på kulturutbudet på mindre orter till exempel, så är det ett väldigt uppenbart exempel. Det hade inte varit så här mycket kulturframträdanden i Storuman om det inte hade varit för kulturprogrammen. Men det gäller också när det gäller tillgång till kulturlivet i större orter, även om det är mindre slående exempel så att säga. Okej, okay. Tackar för oss. Om ni har frågor så är det bara att fråga. Ja, då finns det tid för frågor. Om, ja, om ni räcker upp handen så kommer jag runt med mikrofon. Hej. Jag ska försöka formulera den här frågan. Men om ni bara skulle kunna tydliggöra lite grann det här orsakssambandet mellan att kulturprogrammen når människor som eventuellt kulturinstitutionerna inte når. Samtidigt som man kan se att människorna i kulturprogrammen har mycket socialt kapital, är kulturellt mer aktiva än andra. Alltså var går skärningspunkten mellan de här som kulturinstitutionerna når, som ju också ofta har mycket socialt kapital, är kulturellt aktiva, och de som kulturprogrammen når? Har du ett bra svar? Jag vet inte om jag har särskilt bra svar så, men uppenbarligen så är det inte samma grupp helt och hållet. Alltså det tycks som att det finns en grupp som har högt socialt kapital, men som kanske trots det ändå inte tar del av kulturinstitutionernas utbud. Det visar i alla fall en del av våra kvalitativa diskussioner runt om på kulturprogram, att folk tycker i viss mån att det är jobbigare eller liksom högre tröskel att gå in på en kulturinstitution. Och att man kanske inte heller känner att det utbudet alltid tilltalar en själv eller handlar om en själv. Så att det verkar ju som på något sätt som att studieförbunden plockar fram andra kanske ämnen eller frågor och gör det på ett sätt som är mer lättillgängligt. Och att man trots att man gör det då ändå på något sätt finns ett positivt samband där till socialt kapital och kulturvanor. Om det nu på något sätt illustrerar. Men alltså det verkar ändå som att det är i viss mån olika grupper. Sen kan inte vi säga något mer ingående om hur exakt sambandet ser ut. Därför att vi har inte tittat på kausala samband, utan vi kan bara säga att det finns en korrelation här. Som man skulle behöva kunna titta djupare på då för att få svaret på just den frågan. Kan fylla i med att även om vi inte som sagt har tittat på kausala samband, kan man konstatera att kulturutbudet i studieförbunden är bredare än i de traditionella kulturinstitutionerna. Antalet kulturformer är bredare. Antalet musikstilar till exempel. Det är andra musikstilar som dominerar. Vi ser kulturformer som är nya, live och rollspel till exempel. Rollspel till exempel som dyker upp här som en verksamhet. Men som inte finns på kulturinstitutionerna. Invandrarkultur kan verka här på en relativt jämställd basis på ett sätt som ni inte gör på institutionerna. Närvaron i hela riket är större. Möjligheten att vara aktiv själv är större. Men det innebär att det är delvis andra grupper och kanske också bredare grupper här.
Men visst, samma personer som går på kulturinstitutioner som märks säkert också i de här sammanhangen också. Så jag ska inte påstå att det är helt olika grupper som nås. Eller att ens, och jag menar, många tendenser känns igen. Att det är fler kvinnor i publiken och fler män, och en överrepresentation av män på scenen är ju precis samma tendens som i det övriga kulturlivet. Man ser de grupper som är underrepresenterade här kan man känna igen. De är inte särskilt överraskande om man vet vilka grupper som är underrepresenterade i institutionerna. Så, ja, det finns skillnader, men det finns också likheter. Ja, ska vi se. Den här mikrofonen fungerar, en ny mikrofon. Du får gärna presentera dig innan du ställer frågan. Kjell Stjernholm, Studieförbundet Vuxenskolan. Men känns det inte som, eller för mig känns det ju som att det är de unga garagemusikerna som drar upp de manliga medverkande i ung ålder. Och det är de verksamheten riktat mot åldringsverksamheterna ute i kommunerna som gör att vi får upp antalet äldre i medverkande delen. Finns det en nedbrytning i det här? Så här, kan man komma ner i data på det sättet? Går det att separera ut de här verksamheterna så att man kan få dem mera åtskilda i de data som ni har? Ja, det går absolut att göra. Och i vår rapport också så går vi mycket, mycket djupare och tittar på det här. För att det är precis som du säger, det här med konstnärer. Det är också så att det är en... Alltså, siffrorna är inte helt rättvisande därför att studieförbunden måste välja om det är yrkesverksamma eller inte yrkesverksamma. Och har du en grupp, exempelvis en musikgrupp där någon är alltså musiker och de andra inte är det, så blir alla per automatik det därför att man måste välja en. Så att det är ju det är inflation när det gäller just musikverksamheten. Men det tittar vi också på. Vi bryter ner det lite och man kan se att det varierar mellan kulturformen också, hur många som är med på scen. Ja, och då blir jag jätteintresserad eftersom jag håller på med funktionshinderfrågor. Betyder det att om vi nu skulle tänka bort äldre- och demensverksamheten, skulle det vara så värst mycket funktionsnedsättningsdeltagande i kulturprogrammen kvar? Det är en bra fråga. Alltså det är svårt att få också någon bild av hur funktionsnedsättningen ser ut i allmänhet. För att den siffra som vi hade som var 16%, det är inte egentligen från SOM-institutet utan det är från en annan undersökning. Men eftersom att man definierar det olika så är det oklart vars gränsen går. Så att när vi säger att det är en ganska låg andel så jämför vi med någonting som inte heller är helt säkert. Men det är mycket möjligt att det skulle vara ganska få. Har du något bättre svar på den? Nej, så skulle det nog vara. Och om jag minns rätt så var de underrepresenterade. Ja, de är underrepresenterade trots att det är äldreboende med i de här enkäterna. Så är de underrepresenterade. Men det är också det här med när man delar ut enkäter också. Alla kan ju inte heller, alltså beroende på vilken funktionsnedsättning man har, så kanske man inte heller kan svara på de här enkäterna. Den här enkäten, är det något äldreboende som svarar? Alltså delades den här ut vid något äldreboende? Jag tror att det var ett i Jönköping. Ja. För jag vet att vi diskuterade den här frågan när det bland annat när det gäller på demensboende eller så. Så alltså då blir det ju personalen som får fylla i och det är ju inte heller liksom korrekt. Så det är svårt också att fånga den. Man skulle behöva göra det tydligare för att se exakt hur det ser ut. Och därför vill vi inte trycka jättehårt på den aspekten. För att det är lite svårt. Alltså våra siffror är inte heller riksrepresentativa. Så. Men det är en bra fråga. Men det är inte överraskande att funktionshindrade är underrepresenterade. Nej, det redan om vi tittar på lokaler så kan vi se att många av de föreningslokaler som används i arrangemang som sker i samband med föreningar inte kan ta personer med vissa funktionshinder. Därför att föreningslokaler kanske ligger i en källare utan hiss. Och den typen av praktiska problem, de kanske inte har utrustning för hörselskadade och så vidare. Så det är många skäl som talar för att det inte är så förvånande att funktionshindrade är underrepresenterade bland deltagarna. Jag heter Hans Wirman och har jobbat inom kommunal kultursektor. Ett par frågor kring lokalsamhället så att säga. Har ni kunnat
se på vilket sätt vad kommunen som aktör spelar för roll för studieförbundens kulturverksamhet i kommunerna. Alltså vilka relationer finns mellan kommunala företrädare och studieförbunden? På vilket sätt kommer lokala resurser i kommunernas regi att samspela med studieförbundens verksamhet? Och på vilket sätt får man synergieffekter mellan kommunala verksamheter och det som studieförbunden sysslar med? Ni var inne på den här frågan om institutionernas publik och studieförbundens publik. Kan man genom samarbete, ser ni något sånt, genom samarbete uppnå dubbeleffekt så att säga? Ja, den bild vi får är att kommunen har väldigt stor betydelse för vilken inriktning och hur det ser ut som studieförbundens verksamhet har på olika orter och hur det ser ut. När det gäller synergieffekter, ja, det sker många samarbeten till att börja med. Vanliga samarbetspartner inkluderar till exempel bibliotek, kommunala äldreboenden som vi har nämnt, kommunala eller kraftigt kommunalt stödda ungdomsverksamheter, vanliga samarbetspartners, ungdomshus och så vidare. Och kulturinstitutioner naturligtvis också. Samtidigt så är det är väldigt personberoende. Det beror väldigt mycket på kontakter mellan studieförbundspersonal och tjänstemän på kommunerna. Och det är nog också så, nu ska jag inte säga samtliga kommuner, även om det här är nog har viss sanning, samtliga kommuner. Det är också ganska vanligt att studieförbundet har ett bättre samarbete med andra delar av den kommunala förvaltningen än med kulturenheten. Kulturenheten som ägnar sig åt institutioner bland annat, men vilken enhet beroende på kommunal organisation den nu är som handlar om ungdomsverksamheten är ofta närmare samarbetspartner. Också samarbete med andra delar som håller på med integrationsfrågor, sjukvård och äldrevård. Det är ganska vanligt eller att samarbetet ser bättre ut med andra enheter. Jag tror det här nämndes i alla fall i intervjuer i alla fyra kommunerna att det fanns den sak som kan tolkas så. Och det är också intressant. Men det verkar kanske inte alltid gälla till exempel bibliotek och specifika kommunala verksamheter i kultursektorn. Kulturskola ska väl nämna också som en åtminstone en kommun mycket nära samarbete, så nära att en förening där ABF var väldigt verksam har tagit över kulturskoleverksamheten. Så det är också en nära kontaktyta. Och som sagt, väldigt person- och kommunberoende. Vi går igenom det här ganska grundligt i rapport nummer 1. Ja. Anna-Karin Andersson, Ideell kulturallians. Den här stapeln tillit hann vi inte riktigt se, men jag vet, jag tittade lite i pdf-en här innan och såg ändå att ni hade uppmärksammat att det var en skillnad där mellan deltagare och medverkande. Och då nu när jag såg de här andra staplarna så funderade jag lite grann just att deltagarna är ju äldre och de medverkande är yngre. Finns det något resonemang runt detta vad gäller tillit? Är det någon aspekt på något sätt? Eller det kanske inte är så jättestor skillnad eftersom vi inte såg stapeln, fråga. Ja, du först. Ja, nej, men det jag ville säga var, nu är det den rapporten som jag inte varit med och skrivit, men när jag läste igenom den nyligen igen så uppmärksammar jag att Peter som har gjort körningarna på den har konstant hållit för en mängd olika variabler och han menar att det här håller liksom trots att man jämför grupper, alltså samma ålder och samma kön och så gäller det ändå sambandet att det är högre tillit bland de som är deltagare. Det är en mindre skillnad när det gäller tillit mellan medverkande och folk i allmänhet, och där är det också så att i vår enkät så, alltså den enkäten vi genomförde, vi har ganska mycket färre svar från medverkande än från deltagare, så att där är vi lite mer försiktiga med att uttala oss om det. Men som jag förstår det så har Peter konstant hållit för det här. Så att han har nog, det är nog så att det gäller
överlag, även om man är äldre eller yngre. Att tilliten är hög inom bland deltagarna är ju i sig inte särskilt överraskande. Socialt kapital antas hänga samman med tillit. Människor som är socialt aktiva har högre tillit till sina medmänniskor. Att människor som går på kulturevenemang har högre tillit och som ofta är föreningsaktiva också. Många av de här arrangemangen är i samarbete med föreningar. Så att det här hänger samman med hög tillit är inte alls förvånande. Mer spekulativt kan man ju fundera på om det är så att professionella kulturarbetare, det här resonerar vi kring i alla fall, har en lägre tillit än många andra aktiva människor. Och när man tittar på deras arbetsmarknad och så vidare så har den många karaktäristika som man skulle kunna förknippa med en situation där tilliten till andra människor och offentliga institutioner blir lägre. Det vill säga otrygga anställningsförhållanden, hög konkurrens, gärna person- och kontaktberoende konkurrenssituationer. Jo, och det säger de också i intervjuerna, att det är på mindre orter när man är verksam, och då menar jag mindre ort här, Jönköping, mindre ort. Där säger de också att det kommer upp många etiska frågor när man ska engagera någon. Det vill säga, folk känner ju varandra om de håller på med ett visst konstområde, och då kommer det upp mycket det här med, gjorde vi rätt nu, gjorde vi fel, får vi välja vem som helst, vad kommer den säga om det och så. Så att det finns ju absolut de dragen på arbetsmarknaden där. Så jag säger att det är spekulativt, men det grundar sig i vad vi har hört via intervjuer, att det är inte en särskilt tillitsskapande miljö man ser. Men som sagt, det är också ganska få en katt svar på den. Så där är det väl kanske mer spekulativt. Kerstin Selén från Svenska studieförbund. Vi lämnar frågan om personer med funktionsnedsättningar. Mm. Och jag tänkte på att det är ju väldigt många som har osynliga funktionsnedsättningar. Mm. Den psykiska ohälsan är ju väldigt stor. Och tänkte, vi har egentligen ingen aning, eller hur, om vad våra ofta billiga kulturprogram betyder för människor som kanske lever i rätt stor isolering. Mm, absolut. Det ska jag säga också när det gäller funktionshinder i vår enkät. Det är ju självuppfattad funktionsnedsättning. Jag har frågat om människor har någon form av funktionsnedsättning. Och det gäller väl i och för sig också, vad jag förstår, de siffror som vi jämför med. Men ja, allas uppfattning om vad en funktionsnedsättning är stämmer inte nödvändigtvis överens med alla andras uppfattningar om vad en funktionsnedsättning är. Och det kanske gäller i synnerhet dessa människor. Som jag också kännetecknas, eller om vi talar om människor som är väldigt ensamma, är det per definition människor med ett lågt socialt kapital. Det vill säga människor som kan vara svårare att nå med den här typen av verksamhet. Men där den å andra sidan kan betyda så mycket mer. Och om det stämmer att tröskeln för att, och avståndet både metaforiskt och geografiskt är mindre för att delta i ett kulturprogram än i många andra verksamheter som långsiktigt föreningsengagemang eller kulturinstitutionsbesök eller många andra saker, så kan man lätt tänka sig att det har en väldigt stor betydelse. Vilket också är den bild som de lokala studieförbundsföreträdarna ger av verksamhetsbetydelse för de som deltar i den. Har vi fler frågor här? Ja, jag ska presentera mig också. Emma Widén från Kulturdepartementet. Tänkte på det ni sa om att det kan... Ja, intervjupersoner då vittnar om att det kan vara svårt att samarbeta med kulturkontoren på kommunerna. Och då tänkte jag överhuvudtaget om ni har någon reflektion kring hur era resultat relaterar till förd kulturpolitik och om de konstnärer som ni har intervjuat har reflekterat över hur folkbildningen förhåller sig till kulturpolitik med möjligheter och brister eller något sådant. Man kan konstatera att, jag ska låta dig säga någonting om konstnärerna sen, man kan konstatera att kulturpolitiken rent ekonomiskt sett, särskilt i de båda större kommunerna här, är väldigt institutionstung. Särskilt i Helsingborg faktiskt. Men det gäller många kommuner i Sverige. Att väldigt mycket pengar handlar om professionellt drivna kulturinstitutioner. Så som museer, professionella teatrar och så vidare.
Och de kan inte, kanske inte alltid de verksamheter i en kommun som är lättast för ett studieförbund att samarbeta med. Andra kulturinstitutioner som bibliotek till exempel kanske är lättare att samarbeta med. Men Stadsteatern är inte nödvändigtvis det lättaste stället att samarbeta med i en stad. Om man jämför med till exempel kommunens ungdomsverksamhet. Det har naturligtvis att göra med studieförbundens verksamhet och kommunernas verksamhet och så vidare. Så ja, det har att göra med den förda för kulturpolitiken. Absolut. Bara en snabb följdfråga. Finns det en kritik mot det? Eller finns det en konsensus kring att det, så kan det vara? Det finns både och. Vill du säga någonting om? Från konstnärsintervjuerna? Nej. Hej, Mats Bernstedt heter jag. Jag är lite nyfiken på om ni har något svar på när allra första frågan ni lyfter fram. Varför arrangeras kulturprogram i studieförbundens regi? Vad har man för drivkrafter? Om man nu är en motor i kulturlivet, vad har man för motiv i studieförbunden? Finns det någon slags kultursyn som man baserar sitt kulturarbete på? Har ni kunnat se något sånt? Ja, det finns kultursyn, men flera olika. En som jag skulle säga är vanligast är den som jag försökte prata om lite här. Det vill säga den deltagarkulturella kultursynen. Att det aktiva deltagandet i kulturverksamheter är väldigt viktigt och att det utgör en bildningsprocess. Det vill säga kreativitet som personlig kreativitet och kulturell kunskap eller kompetens som personlig utveckling och bildning. Kulturell bildning. Den typen av deltagarkulturell syn är vanlig i många studieförbund. Vi har stött på den flera gånger. Jag skulle också säga att bilden av samma som har varit vägledande i svensk kulturpolitik ofta, det vill säga att tillgången till kultur, tillgänglighet är väldigt viktigt. Och den går ju bättre ihop med en professionell syn på kvalitet och kultur. Men i studieförbundet skulle jag säga att det kanske ofta, men långt ifrån alltid, så är tillgängligheten också viktigare än kvaliteten. Om man ser till prioriteringen. Tillgängligheten framförs ofta som ett huvudbidrag från studieförbundets sida i jämförelse med andra offentliga kulturinstitutioner. Jag skulle säga två kanske mest dominerande kultursynerna. Och det är naturligtvis också tunga motiv. Då ska vi se. Jag heter Eva Åström och jobbar på Folkbildningsrådet. Och har ju läst de här rapporterna utan och innan några varv. Jag sitter och tänker, ni har ju vänt ut och in nu på de här fyra kommunerna under några år. Och verkligen gått igenom kulturverksamheten. Skulle ni kunna sammanfatta, hur skulle kulturlivet se ut i de här kommunerna? Om vi plockade bort studieförbundens kulturverksamhet eller kulturprogramsverksamhet. Hur skulle då kommunerna förändras? Det är lättast att svara på när det är de två mindre kommunerna. Därför att kulturutbudet, om vi talar om kulturhändelser så när man besöker skulle naturligtvis vara mycket mindre där. Mycket mindre. På vissa mindre orter i dessa kommuner inte alls. Givet att kulturprogrammen helt enkelt försvann och inte ersattes med någonting annat. Och det är många mindre kulturverksamheter även på andra ställen. Små sammankomster som skulle försvinna. Kulturlivet i föreningslivet skulle få en samarbetspartner och en intäktskälla mindre. Mycket skulle försvinna. Och som sagt, jag tror att det gäller särskilt samarbete med föreningar och amatörkultur och kultur på mindre orter. När det gäller stora kulturarrangemang i större städer, ja, det händer att de drivs som kulturprogram på festivaler till exempel. Men det kanske skulle vara mindre märkbart. Ja. Det blir nog sista frågan för idag. Ja, det är Kjell Stjärnholm, Vuxenskolan. Jag undrar, går det att se någonting om, är våra
Är kulturprogrammen kulturprogram som presenterar en händelse, en aktivitet åt gången? Mm. Eller är det att man presenterar flera olika artister eller kulturutövare samtidigt inuti ett kulturprogram? Och om den andra är förekommande, hur modiga är vi? Blandas det eller är vi uniforma och stannar innanför boxen? Oj. Alltså jag tänker att det beror nog på väldigt mycket sammanhang. Jag tror att det är ganska blandat när man exempelvis samarrangerar med kommun på någon sån här större dag där man erbjuder liksom en dag av olika aktiviteter. Man kanske uppmärksammar något specifikt eller att det bara är någon sorts stadsfestival. Liksom. Och man kanske genom att samarbeta med kommunen då kan lägga det väldigt centralt eller i bibliotek eller så, där många tillgång. Där kan jag tänka mig att det är ganska blandat. Samtidigt som det såklart finns en idé om att det ska vara publikfriande på något vis. Sen finns det ju också regler kring hur kulturprogrammen rapporteras som gör att det ska vara ett mellanrum som motsvarar en viss tid mellan ett kulturprogram och ett annat. Så att på något sätt så lönar det ju sig också lite att vänta där mittemellan, antar jag, för att få till ytterligare ett kulturprogram då. För det är ju faktiskt så när det gäller vissa samarbeten som mellan studieförbunden att det kan bli lite, man måste liksom komma överens om vem som får rapportera och så, och det kan vara hindrande på vissa ställen, samtidigt som det inte hindrar andra från att samarbeta såklart. Men, så att, ja, vi har inte besökt något kulturprogram som hade flera inslag, vad jag uppfattade. Det tror jag inte, nej. Nej, jag tror att vi har varit på där det har varit liksom en akt, om man säger så. Däremot så vet vi också från studieförbunden att de arrangerar också i form av serier. Att man har ett kulturprogram, men sen så har man två till kulturprogram som knyter an. Så att det är frivilligt att gå på alla tre, men det sker för att komma liksom någonstans mitt emellan studiecirkeln och kulturprogrammet. Festivaler är ju ofta flera kulturprogram. Ja, precis. Men så att jag tror inte vi kan svara närmare på hur friskt själva innehållet blandas. Nej, det kan vi nog inte göra. Men blandningar kanske är mindre vanliga. Men som sagt, det här är extremt varierat. I stort sett vilken typ av kulturframträdande som går att föreställa sig som helst finns representerat någonstans som ett kulturprogram. Hur många var det i år? Det var 360 000 förra året, tror jag. Ja, precis. Och det är ju, alltså det är också sådär att det inte alltid är uppdelat helt tydligt vilka som är publik och vilka som är med på scen. Att det finns ju mycket sånt som är, jag menar, så pröva på verksamheter och sånt, där det är också lite svårt att säga vem är vad. Och då är det ju ofta så, i vissa fall så är det då en avvägning. Ska vi rapportera det som ett kulturprogram eller ska vi rapportera det som annan folkbildning? Och då blir svaret lite olika på olika lokalkontor. Och därför är det inte heller helt jämförbart. Det är väl den vanligaste kritiken jag har. Den kritik jag har hört flest gånger mot själva den här regeln. Den kräver att man ska ha en uppdelning mellan publik och medverkande. Det vill säga, den står i småningom motsats till den deltagarkultur som studieförbunden arbetar med och ser som en av huvudfunktionerna. Men som de andra sedan anser att den här verksamheten bidrar väldigt kraftigt till. Så, ja. Ja, det får bli sista ordet, och annars får ni ta och läsa rapporterna. De finns här. Jag vill säga stort tack till er för att ni kom hit. Ni är båda tillresta, så ni får inga blommor utan ni får varsin bok. Det är en nyutkommen antologi. Tackar så mycket. Tack så mycket. Och både Tobias och Sara finns kvar här ett tag om ni har ytterligare frågor. Tack för att ni kom hit idag.